Hur många aktier ska man äga egentligen? Ja, det är kanske är en liten svår fråga. Men det finns en intresseorganisation som heter Aktiespararna som rekommenderar att man ska äga ungefär 10-15 olika aktier. Och det är bra om de här aktierna och bolagen är i 5-6 olika branscher. Då får man en ganska så bra riskspridning i sin aktieportfölj. Det finns två risker som kan vara bra att känna till när man investerar i aktier. Den första är den så kallade marknadsrisken. Den generella risken som en investering på börsen innebär. Den är svår att undvika genom att köpa fler aktier då alla de här aktierna påverkas av marknaden lika mycket. Det man kan göra för att hantera marknadsrisken är exempelvis att ha lite av sina pengar på ett sparkonto. Den andra risken är vad som kallas för bolagsrisken. Den risken som är förknippad till ett enskilt bolag. Den här risken går att hantera genom att köpa fler aktier. Alltså, du äger aktier i fler olika bolag. Och då, som sagt, fler aktier innebär en lägre så kallad bolagsrisk. Om vi ska titta lite på den här bolagsrisken visualiserat så har vi den här grafen över hur det ser ut i din exponering mot ett bolag i fler aktier du äger. Och äger du en, två aktier här, ja, då är du exponerad väldigt mycket mot att få bolag i din portfölj behöver prestera väldigt bra. Om du istället någonstans äger tio aktier, det vill säga att 10 procent av din portfölj är exponerad mot varje enskilt bolag, då kan det ju vara så att kanske tre, fyra av dina bolag går dåligt, men de andra väger upp. Den här riskspridningseffekten sen börjar ju avta någonstans vid 15 aktier. Så att den är inte så stor om du köper fler aktier. Men det är okej okay att äga fler aktier. Det är okej okay att äga färre också. Man kan vara en specialist som bara äger 5-6 aktier och du kan vara en generalist som äga 50-60 aktier om du vill. Men något jag vill att du ska ta med dig är att det är lite för dålig riskspridning att bara äga en, två aktier. Men som Aktiesparare var inne på, så där mellan 10 till 15 aktier kan vara en bra utgångspunkt för din portfölj. Som sagt, det finns ju ingen exakt mall för alla investerare där ute, men jag vill i alla fall att du tar med dig och tänka på din riskspridning. Det här var en kort genomgång för hur många aktier man ska äga och vill du lära dig mer om aktier så finns det fler videor och artiklar om detta ämne i Nordnet Academy. Jag önskar dig ett stort lycka till med dina investeringar.